Du vet, 3 veckor in i vår relation kanske. Okay. Så som vi lärde känna varandra. Så prankade du mig med att vi skulle skaffa barn. Ja. Vi borde snacka först om att så här, är vi tillsammans, du vet. Alltså, så här. Men det är lugnt, vi har redan delad ekonomi. Det har jag redan löst. Jag ringde banken idag. Det var ju det där för blick. Klockren video, så har du inte sett den, kolla på den. Den videon är fet, men jag har liksom tänkt på hur skulle vårt barn se ut om vi hade skaffat barn? Är det här något du har tänkt på? Alltså det är inte så att, du vet, jag går runt och du vet, jag vaknar på morgonen och bara oh my god, hur skulle barnet se ut? Men ändå så här, det är något som förekommer, du vet. Så här, skulle barnet vara snyggt? Eller fult? Eller skulle det vara som jag, mitt emellan? Så här. Stabilt, du vet. Jag har ett stabilt barn här. Så idag ska vi ta reda på det. Så vi hittar en sån här hemsida här, Baby Maker. Wow. Wow. Så vi måste slänga in våra selfies där och då får vi reda på hur barnet kommer se ut. Jag är så nervös. Ja, samma här. Kommer du lämna mig om det är fult? Fast det är inte det viktigaste, det är ju fortfarande, det är ju insidan som räknas. Ja, 100%. Ja, det är det. 100%. Ja. Alltså så här, om man har starkt hjärta, du vet. Du menar inte personligheten? Ja. Fast starkt hjärta, det är ju viktigt, du vet, så att man presterar och blir elitidrottare liksom. Va? Eller? Nej. Är det viktigt? Det är inte viktigt. Nej. Personlighet, va? Ja, det är viktigt. Det blir skitbra. Okej. Okay. Ja, nu kör vi, kolla. Så här står det, kolla. Upload your photo to generate a baby. Okej, man ska ta en selfie. När man ler. Aha. Nej, men det där är så där kan du ju inte le. Nej. Kommer ju barnet se ut så här. Nej, men le du bara. Nej, men vad fan? Okej. Ja, då så. Gjorde jag rätt eller? Jag vet inte. Nej, men gud. Okej. Upload your partner. Okej, okay. Vem är min partner? Jag. Ja, ah, det är du. Ja, ah, du, just det. Hon är min partner. Jag kollar in i kameran. Exakt. Okej. Okej. Gud, varför ser det som ett passfoto? Ska du ta körkort? Ska du åka härifrån eller vad händer? Är det nu vi går till baby setting? Okej. Men innan vi gör det så måste vi kolla vad vi har för etnicitet. Är det viktigt? Det är jätteviktigt. Och det gör vi med MyHeritage. Tack för att ni sponsrar den här videon. Det här är alltså ett företag som visar vad du har för etnicitet. Det är svinballt. Så här är det. Vi fick en box. Vi öppnade den, den var asnygg. Sen fick vi sån här sak vi skulle köra in i näsan. Vi körde det, tog typ 30 sekunder. Och så skickade vi iväg det till labbet. Och nu har vi fått våra resultat. Jag är så nervös. Det här kan bli hur som helst. Nu känns det en slags påse. Den som vinner börjar. 1, 2, 3. Oh, okej. Du vet typ första gången du vinner. Ja. Queen i stensaxpåse. Wow. Kolla, det här är blad. Ja, men vi börjar väl med Amanda. Nu kör vi. Okay. Är du redo att utforska dig själv? Ja. Innan vi kör igång, det här är avskol. För de har 42 etniciteter. Över 2000 locations i världen. Wow. Så de har liksom sparat DNA ifrån. Och de har över 13 miljarder DNA-tester som är historiska. Så du kan liksom matchas med vem som helst. Så du säger alltså att vi kanske kan vara släkt? Okej, det här är en weird tanke, men egentligen tror du inte att vi alla är släkt? Ja. Jag tror att jag är svensk bara. Men sen kan det vara så att jag kommer från Indonesien. Eller Indien. Nej, jag tror inte du är från Indonesien alltså. Du vet, du skulle kunna vara från Tyskland typ. Ser jag tysk ut? Ja, jag tycker du kan se lite tysk ut. Du kan ha lite tyska drag där. Amanda, är du redo att utforska din etnicitet? Ja! Ja, då trycker du på den här knappen där. Oh my god, mm. Så nervös. Japp, nu kör vi. Japp, 100%. Ja. Oj. Men gud, det här är jätteläskigt! Amanda är... Okej. Oj. Du är 72,6% skandinavisk. Okej. Man ser det lite där liksom. Okej. Oj. Ja, jag sa ju Tyskland. Kolla, 14,9%. 15%? Ja. What? Och Finland. Nej. Visste du Finland? Nej. Visste nej, du inte? Nej. Är det sant? Finland? Ja. Men... Och Baltic. Wasi. Dabak. Men det är inte så konstigt, det är liksom alltid liksom, ja. Fast still. Oj. Men gud vad sjukt. Det där var intressant. Det här var jätteintressant, så jag är lite fransk. Ja, liksom. eller tysk. Eller tysk. Eller holländsk. Ja. Eller belgiska våfflor. Swiss. Eller så är jag från Milan. Ja, något sånt, men för det mesta är du från Sverige liksom, vikingar och sådär. Ja, men 72%, jag trodde det skulle vara mer. 0,6. Ja, det är inte så mycket egentligen. Jo, det är jättemycket. Det är ju det är 3/4. Ja, men jag trodde jag skulle vara 100% svensk. Nej, det tror jag inte jag alltså. Inte. Nej, men hur kan man vara 100? Nej, det känns som att viking är så här, det finns inget som är ren skandinavisk längre. Så ska man se här, visa fullständig etnicitetsuppskattning. Nu kan det bli vad som helst här. Nej, men gud, vad är det här? Här, södra Sverige. Uh-huh. Ja, så du är mest från södra Sverige och okej, östra jag är alltså Sverige. Ingen norrlänning alltså. Jag är mer en skåning än en norrlänning. Ja, men det är exakt. Sen kollar vi. Ja, det här kan ju vara vad som helst. Oj. Jag består huvudsakligen av tyskar. Där ser man ju. Vad fan är det här? Nej, men tyskar, fransmän.
Tänk att jag har gått i hela mitt liv och inte vetat att jag har varit från Finland. Ja, alltså jag menar, det är sjukt. Hallå. Ja, nu kan du åka till Finland så kan du gå runt och bara, jag är finsk. Eller nej, det där var jättebra. Jag är från Finland. Jag kan faktiskt säga en mening på finska. Minä rakastan sinua. Perkele satana vita. Men gud, så här får man inte säga. Vad sa du? Nej, jag sa du bara sa hej. Du sa något jättehemskt. Nej. Jag sa något jättefint. Jag sa hej och välkommen. Jag sa något jättefult. Jag sa jättefint. Förlåt finnar. Lär er mina rakastan sinua. Mina rakastan sinua. Kolla, du låter till mig som en finsk. Du behöver inte ens försöka. Ja, det skulle vara så kul om du visade noll på Ryssland. Ja, faktiskt. Det skulle jag. Jag vet ju att jag har alltså mest släkt från Ryssland. Och så jag vet däremot att jag har lite från Polen. Alltså. Way back. Liksom. När jag säger kurva, då, liksom, då kommer det från hjärtat så att säga. Okej, okay. Mm, kurva. Ja, det där är ju Finland, men okej. Vlad, redan att USA, jag gör en kör. Vlad, du är så bara idiot. Oh ja. Oj! Nämen. Va? Va? What? Va? Nämen. What? Shit. Vänta du, lite. Det där är ju sjukt. Vänta lite. Hur kan du vara... Va? Nej, det här kan inte stämma. Nej, det här kan inte. Nej, det här kan inte stämma. Jaså. Nej, men kolla, jag är finsk för helvete. Balkan. Nej, men vänta lite. Nej, men det här, nej, men det går inte. What? Jag är inte riktigt av mig. Vad är det här? Du är Mexiko. Vad är Mexiko? Men jag sa amerikansk och andisk. Mannen! Är du andisk? Jag är från Guatemala tydligen. Du är från Argentina och Peru och Ecuador. Damn, that's sexy. Så någon måste ha haft sex med någon från någon annanstans utan att ha sagt det till dig. Ja men snälla, andisk, vad betyder det ens? Mesoamerikansk, men alltså det går inte. Ja, du är från Mexiko. Hur mexikansk är jag liksom? Ja, du ser ganska mexikansk. Det gör, ja, okay, vet du, du ser lite mexikansk ut. Nej men det gör jag inte. Jo, lite. Ja, men noll, alltså 0%. Jo, men lite. Jag menar, eller ja, 1,6. Hörrni, jag är så jävla chockad. Alltså det är helt galet. Men här ser man, kolla. Genetiska grupper. Ryssland, Ukraina, Vitryssland, Kazakstan. Kolla, det stämmer ju. Men det här är fett intressant. Kolla, man kan ju se att liksom alla började i Frankrike. Och sen liksom drog de över sig till Ryssland så småningom. Och alltså det här, kolla, det är för fan Machu Picchu, va? Wow. Ja, där har någon... Fattar när folk frågar bara, ah Vlad, är du svensk eller? Du bara, nej, jag är ryss och jag är mesoamerikansk och andisk. Andisk? Vad är det? Var kommer du från? Andien. De bara, va? Man bara, jag är från Andien. Var kolumbiska rötter har du? Maya-folket alltså. Okej, så man kan liksom släktforska här, nära familj, stor familj. Ja, det här finns ju inga. Men avlägsna släktingar, 4000. Jag kan bara, tja, jag är din avlägsna släkting. Jag är din avkomma. Delad avkomma i så fall. Det här är helt sjukt. Så köp din kit där nere just nu, använd koden Vlad för fri frakt och släktforska. Så får du veta vem du är, det är ascoolt är det. Rekommenderar. Ja, gör det. Alltså det här var jättekul och man kan trycka runt och läsa massa. Very nice. Okej, nu vill jag se våra bebisar. Ja, om right. Jag ska överge dig eller inte. Nej, vet du vad? Jag drar till mina släktingar i Guatemala. Mm. Move to baby settings. Nej, det här är bara baby settings. Okej, okay, I hope for. Ska vi ha en baby girl eller en baby boy? Vi kör på either. Okej. Okay. Ja, så. Då kör vi. Show my future baby. Det kommer vara jätteful. Innan vi gör det, vill bara säga länken som jag har pinnad som min högsta kommentar. För den 1000 likes. Då kommer vi visa våra skolfoton i nästa video. Nej, alltså det är. Det är helt. Det är helt. Nu kör vi. Visa mitt framtida barn. Nu kör vi. Vad fan är det här? Vad är det den där på sig? Varför har den på sig? Vad är det här? Den har dina kinder. Den, varför har den ja, mycket jag tänder? Inte ljuga. Har ett barn så, sådär litet barn sådär mycket tänder? Den är asmånga tänder. Men den har dina kinder alltså. Vadå med dina kinder? Ja, du har så här fina kinder. Okej, vad fick den för ögonfärg? Typ lite så här grå typ? Ja, lite gråblått typ alltså. Kolla på mina. Mm. Hej. Nej, men vad är men varför fick den en kycklingdräkt? Ja, det undrar jag också. Ja, vi kollar på en till då. Vad är det här? Men gud, vad hände? Ja. Oj, vad trevligt att alla känner dig. Men alltså... Okej, okay, regenerate. Var det där en kille eller tjej? Ja, jag vet inte. Nu för tiden så... Det finns det där... What is this? Vet du, det känns som att de har tagit riktiga barn typ. Nej men gud, säg inte så. Jo, riktiga barnbilder. För att alla bilder är ju så här med någon bakgrund. Ja, men det stämmer. Men jag menar att det är så här riktiga barn, du vet. Vi trycker på regenerate. Någonstans ute i digitala spaces så föds ett barn. Och vi bara, nej men det här var inget bra. Regenerate. Så bara skrotas barnet. Bara skapar man en ny. Men alla får ljusa ögon. Det känns som att det är samma ansikte på alla. Då vet ni vad ni kommer se om ett år. Oh my god. Jag driver bara, jag vill inte ha något barn. Nej men sluta söka mig. Nu hör du sig inte så.
där. Men var ska du? Det är en vägg där. Hallå. Jag går in i väggen. Det här fick mig att gå in i väggen. Ja hörni, det var det för den här videon. Tack för att ni kollade på den. Glöm inte gilla kommentaren så ni får se våra skolfoton. Jag lovar ni vill se det. Ni vill se det. Och glöm inte att beställa DNA-kit för att se var du kommer ifrån. Länk finns i beskrivningen. Bye! Bye!